Vi är i Åre. Vi har åkt upp till Fjällgården. Heter det? Ja, tror jag. Jag kan visa lite runt den här. Vi ska åka ner med en tåg. Eller kan man säga tåg? Typ spårgård. Där inne så är det restaurang. Ja, ett café. Och där kommer skidåkarna ner. Okej, ja. Känner att det var lite. Crash on the floor, catch the ZZZs. Popping the polar opposite the NZG. Hip hop and the propaganda say they name brand. But I just seen how the f*** God morgon! Idag är det måndag. Och vi har precis vaknat. Och så att, ja. Så ni får hänga med idag också. Förmodligen hela veckan jag är här. Eller vilka dagar jag är här. Där sov vi i natt. Det var jätteläskigt. Åh, herregud vad det blåser. Det bara kom in. Det så händer när man startar med godis på morgonen. Klockan är nästan 12 och det blåser, så förlåt om ni inte har. Men vi ska åka till backen i Storlien och åka slalom. Nu har vi åkt slalom och mitt hår är fucked up, men det ser ut som ett risko. Så där och alltså, palla för gott i benen och ja, jag vill hänga mig om. Nu är vi och fikar för vi ja, orkar inte åka så mycket, men ja, vi tog daime till tårta och festis. Snart klockan 11:30 och jag och Paula tänkte typ redigera, eller hon tänkte redigera, jag tänkte kolla iPaden och så. Så vi säger godnatt. God morgon! Alltså förlåt, jag ser så trött ut alla vloggar, men ja, det får vara så nu för att jag vet inte. Ja, och klockan är typ 10:00 och vi vaknade för 8:30. Och nu har vi duschat. Vi har gjort oss ordning och Paula ska typ snart sminka sig. Och sen twitta på allt. Nu har vi kommit till Norge och vi är på Kia. Alltså vi kan inte norska, så vi fattar inte vad någon säger. Nej, precis. Det är väldigt svår norska kanske. Ja. Nu ska vi gå och äta. Vi ska bara hämta något IKEA-kort av något slag. Och ja, det är typ vår här som.
De ska betala och så sen ska vi åka till stugan igen. Det känns som att vi är i Stockholm. Ja, eller typ så här. Jag tänker hela tiden på Helsingborg. Men vad coolt, va? Ni går ner och glo, eller? Hip hop and the propaganda say they name brand, but I just seen how the did my main man. The nights you won't remember, are the nights you won't remember. I be gone till November on my city called for Simba. Dreams I made for cages, nigga, lions are for real, nigga, dying is for real, niggas dying off the field, nigga, Fridays are for chill, and I escaped the treachery. I just had to rest in peace, the recipe. The rest of us is praying at the sand, don't leave a tan if you're up. God morgon! Idag är onsdag och jag ska fara hem. Men vet du, vi ska till Åre, jag och Paula, och typ kolla tills min buss går hem till Östersund. Så att, ja, ni får hänga med idag också. My eyes are black.